Den flygande holländaren har blivit dömd att i evig tid segla på de sju haven. Hans enda chans till frälsning är att finna en kvinna som älskar honom, även in i döden. Santa är en ung kvinna som inte är rädd för att skiljas ut. Hon är modig och har stora drömmar och massa fantasi. Wagners musik är för mig så stor och mäktig. Den är så inderlig och så tuff. Och den rör mig verkligen.